iväg in på scenen för första repetitionen, första prövet. Det är jättespännande, vi är väldigt nervösa, men vi tror att det kommer gå bra. Jag hoppas på att jag får en bra känsla, att jag får rätt känsla, att jag kan... Att jag kan vara mig själv och att jag kan bara stå där och ta in allting. Det är väl det som jag är nervös för. Och varsågod Sverige, då kan ni träcka er in. Ha det gøy! Fantastiskt bra nummer. Hon är så cool och så säker i sitt framförande. Jag får alldeles rysningar. Jag tycker hon är jättebra. Hej Anna, jag hoppas att det går riktigt, riktigt bra för dig. Och det tror jag, för du är supercool och bra på scenen. Tack så mycket, tusen tack. Hur mäktigt är det inte? Ah, det var så roligt. Jag fick känslan. Ja, ah, jag fick den. Det här är ju det roligaste man kan göra. Det är så fantastiskt roligt. Det är så bra, det är så bra känsla. Känslan är där och då behöver man inte ändra på någonting.